Jag och min farfars gamla Bäckstein som jag uppväxt med. Den hissades upp med en vinsch till min nya lägenhet. Då skrev jag min första låt när jag hade fått det där. Den handlar om en gitarr. Och lite om vad som händer i Sverige idag. Vad vi bör göra. Jag fick en gitarr, en Levin från 35. Och jag fick den av min pappas allra bästa vän. Han hade ärvt den av sin syster som var frälst i soldat. Genom alla sina tonår sjöng hon högt och klart. Ej silver och ej guld frälsa dig ifrån din skuld. Var en fattig pilgrim flyger rakt in i Guds himmel. Hon sjöng på Stora torget i Trelleborg. Sträng ensemble svepte bort all sorg. Alla vackra syster de sjöng högt i kör att allt blir bättre där ovanför. Och i silver och i guld kan frälsa dig ifrån din skuld. Bara en fattig pilgrim flyger rakt in i Guds himmel. Innan de försvinner frågar de döden. Det är bara de som vet vad de flydde mot. En plats till någon som har slutat be, som har slutat hoppas, fallit ner på knä utanför din dörr. Utan silver eller guld